Ja, idag är det tre år sedan terrorattentatet på Drottninggatan. Och det här är ju någonting som vi alla minns och man minns förmodligen också precis vad man gjorde och var man befann sig. Klockan 14.53 så fick polisen det första larmet om att flera personer blivit påkörda på Drottninggatan. Fem personer dog i terrorattacken och många skadades. Försvarsadvokaten Johan Eriksson han fick uppdraget att försvara den som, hade, som då var misstänkt för brottet och sen dömdes, Rakinov. Han ska nu få berätta om varför han åtog sig uppdraget om att försvara rättvisan och demokratin, för det var så han såg det. Välkommen hit, Johan Eriksson, försvarsadvokat och som blev riksbekant, ännu mer, tror jag eftersom du försvarade Rakhmat Akilov. Mm, tack. Det här är ju nu tre år sen mm. idag. och mm. en person som av naturliga skäl var hatad mm. av ett helt samhälle och världens blickar var ju också riktad mot honom. Och Då blev du hans försvarsadvokat. Mm. Var det ett självklart val? Uh, ja, alltså det var inte svårt för mig att bestämma mig att åta mig uppdraget. Alltså det var en tidsfråga, rent, rent praktiskt. Mm. Men det var, det var inte svårt att åta mig uppdraget. Det var det inte. Och då, eh, kan du förklara det för det som, folk som inte jobbar som mm. advokater? där Det här naturligtvis är juridik, det handlar om att rättvisa. Eh, är det inga känslor inblandade, då där man tänker nej, det här vill jag inte åta mig. Nej, alltså, så här är det ju, och det, kan, det låter kanske lätt att säga. Jag, jag försvarar inte brott. Jag försvarar personer som är misstänkta för mm. brott. Och Om jag skulle värdera gärningar på det sättet att jag skulle liksom välja vilka gärningar som, eller brott som, som var mest hemska att jag skulle avstå från dem, då skulle det inte fungera. Det, det, det är inte så mycket. jobb Jag fungerar. hade en kollega här, Leif mm. Silberski, ja, som, mm. som sa, säger att han försvarar. Alla utom de som har begått grova narkotikabrott, ja, det avstår han från. Det är fel, sa han, men det kan jag inte. Nej, och... Jag skulle inte vara bra. Nej, och det är ju inte fel. Därför mm. att om man känner så, och jag tänker mig att om man har någon egen erfarenhet av någon brottslighet så skulle man väl kanske inte göra det. För det skulle säkert känna känslor som gjorde att man inte skulle klara av det. Men, men... Jag har inga brott som jag ja. säger nej till. av det skälen. Om du tittar tillbaka då, tre år tillbaka... Vad befann du dig själv när det här, polisen fick larm där någon gång, strax före tre? Jag, var, det var faktiskt så att jag kom från Italien och kom med Arlanda Express till Stockholm. Det är ju en speciell grej. Vi, vi liksom möttes ju nästan. Jag på att säga. Jag åkte till kontoret och sen hörde jag ju samma larm som alla andra. Jag tänkte på det som alla andra, också förstås Följde med och var upprörd som alla andra över att det här hade drabbat vårt land. Så att Jag eh, befann mig mitt i det till morgonen efter när jag fick frågan från domstolen om jag ville bli försvarare. För Det var så snabbt som du fick ja, frågan? Ja. Morgonen, ja jag fick en, först fick jag en sån här hypotetisk fråga. De ville att jag skulle tänka på det mm. eh, vilket ju var vänligt. Och så, och sen, fick jag, vid lunchtid, fick jag veta att jag skulle bli mm. försvarare hände allt det här samtidigt parallellt mm. runt omkring i Sverige. Mm. Det var ju, mm. Hela Sverige stannade upp, mm. det blev manifest, manifestationer. Mm. Eh, och eh, otrolig upprördhet över mm. inte minst en liten flicka, Ebba, som 11 år gammal, som miste livet. Eh, hur, I vilket sinnesstämning är du då när du går in och träffar din klient? Akilo i det här fallet. Jag, jag var nyfiken. Det var alla. Jag kommer ihåg, jag kommer ihåg liksom när vi åkte upp. Man träffar poliserna nere på häktet och så åkte vi en hiss upp tillsammans. Jag kommer ihåg en sån märklig du vet, hiss, tystnad, någon slags förväntan med vem är det vi ska träffa. Och, och så känner man ju då vem, vem, vem är den här personen. Så att jag kände nog en mer nyfikenhet vad det var för person. Mm. Vad skulle du säga, vem mötte du? Då mötte jag en ganska. Skärad person, ganska lik de flesta människor jag har träffat som är misstänkta för allvarliga brott. Orolig för vad som ska hända. Med tillägget att han också var orolig för att bli torterad. Han kommer från Uzbekistan. Förväntade sig tortyr så var det från honom. Han, han tänkte att jag kommer att bli torterad. Han frågade mig till och med, det, och det kan jag berätta för att han berättade det själv. Han frågade mig när börjar tortyren. Så att det är klart att han. Han hade, ju en, han hade nog många tankar i huvudet. Var mm. han ångerfull? Alltså... Om du ska fråga vad jag tror, så tror jag det. Eh, det var inte det han sa, eh, men jag tror det. Jag, jag har ju träffat människan bakom. Han beskrev sig som en soldat. Eh, som, någon som När han fick frågan hur du, hur kunde du, kunde, svarade han hur kan den amerikanska piloten släppa sina bomber över Syrien? Jag förstår inte att att andra kommer att komma till skada? de Han, till Hans förklaring är ju soldatens förklaring. Jag, jag gjorde det för, för IS. Men I en sån process mm. så kan det komma olika stadier av mm. vad har jag gjort. Jag tvivlar mm. på min lojalitet i det här fallet till IS. Och så vidare. Ja, och jag, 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 det, så är det säkert för militärer också. Mm. Aldrig har befunnit mig i en sån situation. Men jag kan tänka mig att man som militär måste bygga upp samma, samma sak. Att jag, jag, jag gör det här jag gör det för mitt land, i hans fall, då fries. och för att jag ska få en bättre värld. och jag, jag är den som ska utföra Det Och så blir det väl ett, ett, ett moraliskt skydd, tror jag mot, mot Hur... skammen, eller, eller ången eller känslan av vad man har ställt till. Hur börjar ett sånt här möte? Vad händer i, när man träffar en klient som i det här fallet, alltså så här De första mötena med klienter är väldigt viktiga för oss. och för klienter. Det gäller att bygga förtroende, få, en, få människor att känna sig trygga och få dem att förstå att, att jag kommer att hjälpa dem. Många är ju oroliga över den första frågan du ställde, nämligen... Kommer han att kunna göra det? Jag, det jag har gjort det så så jag tror att många känner en oro. Att det ska bli svårt för oss av moraliska skäl att försvara. Det hade han också. Han, jag begärde mitt entledigande därför att han ville ha en muslimsk advokat. Mm. Och förklaringen till det var att han trodde ingen svensk skulle kunna försvara honom. Med tanke på vad han hade gjort mot Sverige. Så att hans, det handlade om att bygga upp ett, ett, börja bygga ett förtroende för det vi skulle göra. Att jag skulle hjälpa honom helt enkelt. Och hur, hur, hur gör man det? Jag är rätt lugn. Jag har fått en känsla av att folk tycker om att Jag är lugn. Jag är rak, jag säger vad jag tror och vad som kommer att hända. Och försöker med alla medel förklara att jag, det här är ingen diktatur, jag, jag har tystnadsplikt. Mm. Jag kommer att vara lojal mot dig. Jag kommer att att dig på alla det tänkbara sätt. För sätt. Du förklarar vad som ska hända. Brottet mm. är ju... Mm. Det går ju att se förödelsen, mm. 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 de döda. Mm. Eh, vad, vad säger du? då? För Det ser inte ut som att eh, det går och, och Man kan ju inte hitta på någonting som kanske ska hända. Nej, men alltså, det är ju så att för hans del... Då, hur länge ska det här hålla på? Eh, hur kommer jag att bli behandlad? Du kommer inte bli torterad. Det trodde han nog inte på när jag sa från början. Men jag sa det i alla fall. Eh, jag kommer att biträda där vid polisförhör, häktningsförhandlingar Helt enkelt var din guide genom det rättssystemet. Mm. Prövade han dig för att se om man kunde lita på dig? Jag, jag, jag tror kanske det när vi begärde, när jag begärde att jag skulle då bytas ut enligt hans önskemål, att mm. han skulle få en muslimsk advokat. Det stärkte nog hans tilltro till mig att jag gjorde det, mm. tror, jag. Mm. det tror jag. Men Även du fortsatte ändå. Jag, fortsatte, jag var rätt övertygad om att jag inte skulle bli utbytt, mm. men jag tyckte att det var. Han skulle inte få någon annan behandling än vilken annan klient som helst som vill ha en annan advokat, tycker jag man ska acceptera. Fanns det tolken med hela tiden då? Vi har hela tiden en tolk och vi har alltid samma tolk, mm. nästan. nästan, mm. Vilket också är viktigt för tolken blir ju nästan som en del mm. i vårt samtal och också en del i tystnadspliktsfrågan som du tänker mm. från tolken hör. Hur, hur är det då med tolk? För där ligger ju ett filter emellan så att säga. Ja. Du måste ju veta att det kommer tillbaka precis. Ja. Det är som du sätter någon på pall här nu och översätter mm. det vi säger. Det, det gör ju att det tar längre tid att få en relation. Mm. Men på något sätt så skapar man en relation på annat sätt, genom ögonkontakt eller genom att nicka och mm. försöka liksom på något sätt visa att man förstår. Men det, det är ju det är ett problem. Det, det blev livstidsfängelse mm. för mord på fem människor och mordförsök mm. på ett antal personer. Mm. Hur fungerar det då i rättssalen? Det måste ju vara väldigt mycket känslor mm. kring från de som har, är berörda. Släkt, det, det, vänner, var ju, det var ju i realiteten fem mordrättegångar. 140 mordförsöksrättegångar och sen ett antal andra rättegångar som handlade om framkallande av fara. Det var ju en, var ju en, en enorm massa... Rättegångar och en enorm massa lidande samlat i samma rättegång. Men om man förhåller sig till rättegången så gestaltade sig inte varje sak för sig så himla annorlunda mot hur det brukar vara. Mm. Kan folk separera sina känslor när de träffar dig utanför rättssalen? Inte alla, verkligen. I början och jag, det, det var det liksom en obehaglig, märklig upplevelse att plötsligt... Vi behandlade nästan som en terrorist, själv. Mm. Som, som att jag hade såna sympatier. Eh, och det, det, det gick så här liksom upp och ner med tiden. Eh, Vad fick du för...? Väldigt obehagliga saker. Folk skrev liksom Dö i cancer, din jävel, och, landsförrädare... Och, eh, inte fysiskt, kanske. Och en gång gick jag på Drottninggatan, så kom, fick jag en knuff i ryggen och så vände jag mig om. så stod en farbror där och sa du ska inte vara här. Så Det illustrerar väl liksom att, att många på något sätt sammankopplade mig mm. med honom. Men i samma andetag. Ska jag säga, jag, jag var ju väldigt öppen med det. Jag bestämde mig för att vara det. Öppen med att, med berätta, att, om de här att, att berätta om det? Mm. och också förklara att, det, att jag tänkte utföra mitt jobb i alla fall. Mm. Och Vad är det du säger då i nästa led, varför du tänker fortsätta utföra ditt jobb? Därför att jag måste och därför att jag måste. tyckte att Det var otroligt viktigt att den här rättegången blev perfekt. Mm. Vad händer annars? Om det skulle finnas ja, därför, för det första, om den inte skulle vara perfekt så skulle det tror jag, öka risken för att Sverige utsätts för ytterligare dåd. Mm. Rättegången hade kunnat bli en, en, en IS-propaganda. Många av oss kommer väl ihåg Breivik till exempel, mm. som började varje morgon i rättegången med, med, med sina hälsningar. och så krävde att få berätta om sitt manifest. och så. Sånt såg vi inte. under denna rättegång. Jag, jag ville att Sverige skulle verkligen och till den del jag kunde påverka det den visa att vi klarar av att hantera det här på ett rättssäkert sätt. och jag tycker vi gjorde Det det fanns en sak som hela tiden fanns med om det skulle betraktas som ett terroristbrott mm. Mm. eller inte. Mm. Hur resonerade du? där? Ja, han erkände det, det ska mm. man veta. Han sa, ja, jag har sådana motiv. Mm. Och motivet är en del i terrorbrottet. Men sen är det ju då frågan om han om orsakade den skadan i vårt land. Och vad är det för typ av skada? Alltså rädslan, fruktan att landet stannade. Du sa hela Sverige stannade. Ja, I alla fall hela Stockholm mm. stannade. Det fanns ju delar av Sverige som, som löpte på som vanligt faktiskt. Men i Stockholm var det ju ett totalt tvärstopp. Och det där är en juridisk fråga. Mm. om det där är ett terrorbrott. Det slutade med att jag pläderade för i mitt slutanförande, att det inte skulle kvalificeras som ett terrorbrott. Och, och varför för det? På grund av effekterna. Därför att är, som ytterligare led i då, att vi ska pröva alla leder i den här rättegången. Mm. Vi, ska, vi ska göra precis som vilken rättegång som helst. Och, hade det, och Nu gick ju domstolen på den mm. linjen. Ja. Då skulle Sverige ha lamslagits mycket mer Hela landet? Ja, det var i alla fall min den tesen. Mm. Och Jag Det spelar vill... ingen roll att han erkände? att det var... Nej, att det han erkände att han hade det syftet. Mm. Alltså, du kan ju tänka dig att du har, du har ett, du har ett, du, i dig bor ett terrorsyfte men det brottet du begår inte, får inte den effekten. Så är det ju säkert eh, många som har haft såna syften men där brotten inte har kvalificerat sig som det. Mm. Du, eh, du kommer med en bok. Aha. I höst, ja. i rättvisans tjänst. Ja. Var det självklart för dig att du skulle bli för Nej, ja, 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 Det var det inte när jag pluggade. Under mina studier så såg jag ett program med Jan Geo som ju gjorde honom känd kanske för allmänheten. Han sände vecka efter vecka om en rättegång i, där Kate det rest, Sederholm. Kate Sederholm, precis Och Jag blev mycket fascinerad av det. där och tyckte att mm. det där är ju liksom Nåt som jag skulle vilja göra. Sen fick jag jobb, och sen är det som många som pluggar. och så. Att det är tillfälligheter som leder en någon vart. men det bodde alltid där. Mm. Önskan att bli försvarare. Du, har du kontakt med kilo? Ja, alltså Jag berättar ju aldrig om kontakter med klienter, om jag har eller inte har. Men jag jag kan säga så mycket att jag har, jag har kontakt med många av mina klienter som jag har försvarat. Genom åren. Jag, jag som sitter att det, inne? Ja, och jag tycker det är trevligt. Jag vill gärna höra hur de har det. Ja, många är ensamma. ska man veta. Många människor som begår brott blir ju socialt extremt uteslutna. Mm. Du, du, måste ju, du är en människa, mm. även om du också är en jurist. Ja. Man måste ju fatta empati, eller ä, inte alls mm. tycka om en person. Mm. Ja, visst, Jag som alla andra, så har jag träffat människor jag inte tycker om, men många av dem jag har försvarat har jag kommit att tycka om. Mm, eh, även Akilov? Alltså jag, jag, jag fick en god relation med honom. Eh, eh, Tycker om är kanske liksom ett starkt uttryck, men jag fick en god relation. med honom. Jag, jag såg en annan sida. Det är det jag vill också vill beskriva i min bok, som inte alls bara handlar om det. Eh, just människans olika sidor. Att man kan göra saker som är förfärliga, men på ett annat plan var ganska... Vanlig människa som, som folk skulle kunna tycka om. Mm. Hur, hur viktigt är det tror du, i såna här processer, att, För Jag hade ju Ebbas mamma mm. här för några mm. dagar mm. hon För henne var det väldigt viktigt att vara i samma rum som mm. alltså, mm. se honom om Hon ville att han skulle se henne och mm. möta henne mm. i hennes blick. Alltså, många av dem vill ju inte det. Nej. Eh, har du sett genom dina år att, att det är någonting bra att, att man gör det? Ja, eh, om jag ska säga något först, då så tycker jag att genom alla år så har jag tyckt att det har funnits en rasande brist i vårt rättssystem att inte ta hand om anhöriga. Eh, jag vet till, inte hur... till brottsoffren? Ja. Mm. Eh, brottsoffer har vi liksom ett, någorlunda... Kanske... Det, ska, det kan också utvecklas. Men om vi, om vi tar anhöriga till personer som har blivit mördade så har jag sett det som vi ska kalla det mammor, och pappor och syskon och så genom åren och sett att de lätt blir glömda. faktiskt. De är lite på sidan om i rättegången, och för skadeståndstalan, de lever med sin sorg. och så där. Fokus de... blir väldigt mycket på gärningspersonen. Ja, det, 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 det måste det vara. Mm. Eh, och Jag har också hört mycket av besvikelse av det. Man vill ha med sig bilder till rättssalen och sätta upp en bild på sina anhöriga. till exempel Och, så. Eh, och känner nog att rättegången inte har handlat om dem. Mm. Eh, vilket är naturligt, för det är en brottmålsrättegång. Den handlar, om, den handlar om att utdöma straffrättsligt ansvar som kopplas ihop med att de får ha en skadeståndstalan. Och så. Jag tycker att det skulle, det skulle finnas mycket bättre hjälp för för anhöriga. Jag har träffat många som lever kvar i ett hat till gärningsmannen som jag tror är extremt dåligt. För den personens liv? För den personens liv, ja. Jag hörde för länge sedan ett fantastiskt ordspråk i samband med att jag biträdde Mattias Flink. så sa Hans terapeut en gång till mig att det fanns ett afrikanskt talesätt att du får chansen att ro ut med gärningsmannen i en båt du kan sätta en kula på hans fot och slänga honom över bord och ingenting kommer hända. Då slutar ditt liv. Men om du inte gör det och ror tillbaka, så börjar ditt liv. Mm. Det är en ganska mm. talande sak. Och jag har sett och träffat många som lever kvar i det där hatet. Det är farligt. Mm. Eh, man, man måste nog hitta sätt att gå vidare. på något sätt. Mm. Och få hjälp med det. Och Och, och få hjälp med det. Och då menar inte jag inte glömma, Nej. utan jag menar att lära sig få hjälp med att leva. Mm. Ja, tack för att du kom hit, tack. Johan Eriksson, försvarsadvokat alltså till Rakhmat Akahilov. I tider av karantän, arbetslöshet och stängda skolor så har Bris märkt att det är många barn som hör av sig. Många barn som är oroliga och som uttrycker sin oro på olika sätt. Ni ska få höra lite grann vad ett barn berättar. och Dessutom ska ni få träffa en representant för Bris och dessutom jämställdhetsministern Åsa Lindhagen.